not take tonight for granted. Thank you so very much. Syntetiska kemikalierna då har liksom, ja, förflyttats upp i näringskedjan. Tidigare så har de... Minutes later. Det är flervägstopp. Alla ska stanna här. Och så står alla. Jag stannade före honom. Motivet för subventionering av lokal och regional kollektivtrafik baserat på ekonomisk teori och på numeriska modellberäkningar. Sug på den.
händer. Lisa. Sen kan ju göra mycket för sitt AIK. Jag tror på en längre tid. Då finns det spelare. Det där är ju från person till person. Men det finns ju absolut spelare som tycker att det där är jättejobbigt och påverkas negativt av. Samma sak som när det går bra och man får det här goet och flowet. Då är det ju spelare som presterar bättre egentligen än vad de kan. Så att det är ju båda hållen. AIK Örebro var alltså 6:30 på Friends Arena. Och skulle AIK vinna? Oh, Sean!